Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 3S, programmet där vi tar upp bästa spiken, skrälloppet och chaset inför kvällens V86-omgång från Skellefteå. Vi har dessutom extra miljoner i potten i afton där det beräknas 14 miljoner till en ensam vinnare. Skellefteå som sagt, värt att tänka på att det finns ett open stretch spår där. Så ryggledaren behöver inte alls vara fel just i Skellefteå, så att ja. Mer nog om det helt enkelt, så nu går vi på idéerna och här kommer bästa spiken. Bästa spiken hittas i V866 och det är nummer 4, Järvsö Odin, som får i alla fall vårt förtroende. Vi ser bilderna här senast, han utmanade Bäcklös Uriel hela vägen till slut och insatsen var klart bra när han fick gå utvändigt. Och gången innan vann han också på ett väldigt fint sätt. Så att, spår 4 är perfekt, han har ju dock stallkamraten BB Sture invändigt och han är ju väldigt snabb. Men vi är lite inne på att man släpper här till stallkamraten Järvsö Odin och från ledningen är en toppchans. Men ja, om det nu skulle vänta svar från Salkanot så är vi ändå trygga med att han löser uppgiften från dödens. Runt 50% tycker vi är helt rimligt och ja, vi lämnar alltså nummer 4, Järvsö Odin, ensam på kupongen. Vidare till skrällloppet och även här är det kallblod i V863. Vi har en ganska klar favorit, Bragesson, 36% från tillägg. Ja, han är ju som bäst där i främre träffet, så det är ingen favorit vi vill hålla i handen, utan här letar vi skrällar. Och en som vi vill lyfta fram är nummer 6, Lillelden från springspår. Vann senast trots en galopp och gången innan sprang en 26-tid över tre varv. Och det som är mest intressant här är att i karriärens 82 start kan det bli barfota runt om för första gången. Vilket vi tycker är väldigt intressant. Dessutom så står han väldigt fint inne på pengar här på startfolden. Så nummer 6, Lillelden, ska absolut inte missas i V863 till 3%. Vidare till chaset och det hittas i V864 där nummer 6, Golden Dream ME, är till runt 16-17%, så tycker vi att han är överspelad. Han kom ju med en fin rad och han var faktiskt positiv som tvåa bakom Bengan här på Dannero. Men det är lång distans nu. En distans som han är segerlös i efter 7 försök på den här distansen. Och ja, vi tror inte att det blir någon ledning heller. Men det kommer nog kosta lite när han vill sannolikt trycka sig förbi Global Badman i starten. Men ja, över lång distans så är det inget. Så korrelerar inte procenten med segerchansen i alla fall. Så veckans chas är alltså nummer 6, Golden Dream ME i V864. Tack för att ni tittar och ett stort lycka till på spelet.